Hej och välkomna till den här Scratch-introduktionen. Den här gången tänkte jag att vi skulle kolla på hur man kan använda gravitation för att göra ett plattformsspel, som till exempel Super Mario. Så nu sätter vi igång. Jag kommer vilja att den här katten hoppar runt på olika plattformar. Och för att kunna göra det så kommer jag behöva ha några plattformar. Så jag går direkt över till skapa en sprite genom att rita den verktyget. Och gör några schyssta plattformar genom att välja det här blocket och fyllning och en grön färg, för jag vill att det ska se ut lite grann som gräs. Gör ett fint block så där. Så. Och nu kommer jag vilja ha några stycken plattformar, så jag kommer lägga den här och sedan gå över till det här objektet och högerklicka på det och sedan välja kopiera för att kunna få in några fler. Så jag kan lägga ut dem så här så det ser ut som ett litet fint landskap. Okej. Och nu är det då dags att skripta katten så att den faktiskt beter sig i förhållande till detta. Så nu går jag över till katten och över till skript. Då är det så här att när man låter en dator hantera en rörelse åt ett objekt för en, så kan den behöva någonting för att hålla koll på hur den ska hantera det. I det här fallet ska vi försöka låtsas att vi har gravitation. Och då är det som att katten har en hastighet som kommer avgöra vad katten kommer röra sig mot. Så att datorn vet vad den ska ta vägen med katten när vi inte styr den. Och för att skapa ett sånt värde så behöver vi gå till data och skapa en ny variabel. Och den kommer jag kalla för y-hastighet. Sådär. Och nu kommer jag vilja att så länge katten är i luften så ska y-hastigheten föra katten närmare marken. Den ska börja falla så fort den är i luften, eller inte nudda marken alltså. Så nu går jag över till händelser och drar ut ett sånt här när den gröna flaggan trycks på block. För att det är där jag vill att det hela ska starta. Sen går jag över till kontroll och drar ut ett för alltid block för jag vill att det ska hända hela tiden. Sen går jag över till rörelse, för jag vill ju röra på katten. Och så drar jag ut ett sånt här ändra y med block och lägger det inuti för alltid. Och istället för 10 här så går jag över till data och drar ut ett y-hastighetsblock och lägger in det där det står 10. Så att den rör sig med y-hastighet. Jag kommer även vilja att den nollställer y-hastigheten varje gång jag startar spelet för att den inte ska börja falla jättesnabbt. Så jag kommer lägga in en sätt y-hastighet till 0 här precis efter den gröna flaggen innanför allt i loopen. Och om jag startar det hela nu så kommer inte katten röra sig överhuvudtaget därför att vi har 0 y-hastighet. Så nu vill jag att katten ska börja falla så fort den är i luften eller inte nudda marken. Och då får vi gå över till kontroll och dra ut ett om då-block. För vi kommer vilja kolla om katten nuddar marken, vad ska den göra då? Och när den inte nuddar marken, vad ska den göra då? Och i det här fallet är det inte nudda marken, så då går jag över till operatorer och drar ut ett sånt här inte-block. Och slutligen går jag in i känna av och drar ut ett rör färgen-block. För att jag kommer kolla på om katten rör färgen grön, som ju är färgen på marken. Och för att få den färgen så kan man trycka på den här färgen som finns i rör färgen-blocket. Och sen välja en färg genom att trycka på den färgen. Så nu de gröna blocken i scenen till exempel. Och sen lägger jag in det i inte-blocket. Och lägger in det i inte-blocket i om-då-blocket. Och lägger det precis under ändra y med y-hastighet där. Innanför för alltid loopen. Då har vi alltså ett block som undrar om man inte nuddar marken. Och vad ska hända då? Jo, då vill vi ändra på y-hastigheten. Så då går jag över till data. Och drar ut ett ändra y-hastighet med ett block. Och lägger in det inuti om-då-blocket. Men om jag skulle köra nu så kommer katten istället flyga iväg uppåt. Och det är ju inte riktigt vad jag vill. Jag vill att den ska falla neråt. Så då får jag gå till ändra y-hastigheten och byta ut ettan till ett negativt tal. Minus ett till exempel. Och när jag då kör spelet så kommer katten trilla ner. Men nu trillar ju katten igenom plattformen och det är ju inte riktigt rätt. Så nu kommer vi behöva gå tillbaka till kontroll. Dra ut det till om då-block och lägga det under det andra om då-blocket. Och gå över till känna av igen och kolla om katten faktiskt rör marken. Så då drar vi ut en ny rörfärgen block och istället för blå så väljer jag grön igen som vår mark. Och innanför där så går jag över till data och sätter in ett sätt y-hastighet till 0. Då kommer alltså hastigheten att stanna av. Kan vi testa hur det ser ut? Titta, katten fastnar på marken. Och det är ju fint, men det skulle vara kul om man kunde hoppa lite grann också. Så då behöver jag kolla på om man trycker på en knapp. Och det hittar vi under händelser. När mellanslag trycks ned. Och sen kan vi helt enkelt bara gå över till data och ändra vår y-hastighet. Så att den är uppåt. Till exempel med 20. Och om vi nu kör och jag trycker på mellanslag så kommer katten att hoppa. Och sedan falla ner och nudda marken.
Så nu är det dags för er själva att bygga era plattformsspel.